Den allt starkare tyska militärmakten och landets strävanden att utvidga sitt territorium i slutet av 1930-talet åstadkom fruktan för krig i hela Europa. Stormakterna försökte genom inbördes traktat befästa sin säkerhet. I augusti 1939 slöt Tyskland och Sovjetunionen ett non-aggressionsavtal med ett hemligstämplat tilläggsavtal som inkluderade Finland i Sovjetunionens intressesfär. Den 1 september gav Tysklands intåg i Polen upptakten till det andra världskriget. Sovjetunionen framförde i början av oktober sina territoriella anspråk för att säkra Leningrads försvar. Finland kunde inte godkänna de sovjetiska kraven. Militära manövrar anordnades i Finland för att förstärka landets försvar. Finland kunde mobilisera cirka 300 000 man, 450 artilleripjäser, ett hundratal luftvärnsvapen, omkring 20 pansarvagnar, en kustflotta vars stomme bestod av 2 pansarfartyg och 5 ubåtar. Luftstridskrafternas flygdivisioner omfattade 114 flygplan. Efter att förhandlingarna strandat i slutet av november sa Sovjetunionen upp sin non-aggressionspakt med Finland och inledde den sista november krigshandlingar på alla fronter. Tyngdpunkten i Finlands försvar låg på Karelska näset där näsets armé kort därförinnan hade upprättats. Till sitt stöd hade armén tilldelats huvuddelen av flygförbanden, flyg- och luftvärnstrupperna under befäl av kommendören för luftstridskrafterna, generalmajor J.F. Lundqvist, var bristfälligt utrustade med materiel och förnödenheter. De finländska luftstridskrafternas bästa plan i början av kriget var jaktplanet Fokker D2, bombplanet Blenheim samt av sambandsplanen Fokker C10. De övriga flygplanen var redan föråldrade för användning vid fronten. Jaktplansdivisionerna i flygregemente 2 hade till uppgift att skydda Karelska näset och vid behov också de karelska truppernas förbindelser bakom frontlinjerna. Blenheim-flygplanen med sin höga hastighet och sin långa operationsradie sattes i spaningsuppgifter i riktningar som var avgörande för landstridskrafternas stridsverksamhet. Det fjärde flygregementets bombplansdivisioner opererade på alla frontavsnitt. Deras uppgift var att idka fjärrspaning och företa bombningar bakom fiendens linjer. I början av vinterkriget ryckte de sovjetiska landstridskrafterna med stöd av flygtrupper fram på östfronten i hela dess längd. Tyngdpunkten i Röda arméns anfall låg som väntat på Karelska näset där deras framryckning kunde hejdas vid Mannerheimlinjen. Också i andra riktningar hejdades attackerna efter första skedets framgångar. Längs huvudvägarna kulminerade striderna i häftiga förintelseslag i vilka de sovjetiska trupperna led enorma förluster. De ryska angreppen från luften riktades i främsta hand mot mål ut med järnvägarna. Sovjets flygplan bombade viktiga bosättningscentra, järnvägsknutpunkter, hamnar i västra och sydvästra Finland
samt industrianläggningar, bland andra Tammerfors och Jyväskylä. Helsingfors upplevde det hårdaste bombardemangen under krigets första dagar. Vinterkrigets två första månader medförde framgång för våra jaktplan. Antalet flygsegrar uppgick till nästan 100, medan de egna förlusterna blev överraskande små. Löjtnant Jorma Sarvandos prestation, nedskjutning av 6 ryska bombplan på 4 minuter, rönte uppmärksamhet till och med utom landets gränser. Under kriget försökte man införskaffa ytterligare flygmateriel till luftstridskrafterna. Det visade sig dock svårt att få tag i flygplan som lämpade sig för våra förhållanden. Efter många om och men lyckades man komma över sammanlagt 118 flygplan till Finland. Lejonparten av stridsplanen sattes inte in i striderna förrän i vinterkrigets slutskede, varvid deras effekt blev ringa. De nya flygplanen satte den tekniska personalens skicklighet på hårt prov. I början av år 1940 började våra luftstridskrafters verksamhet ta form. Enskilda förbindelseplan företog då vädret tillät det rekognoserings- och störningsturer. Bombplansdivisionerna ägnade sig huvudsakligen åt fjärrspaning och störningsbombningar av områdena öster och norr om Ladoga. Jaktplansdivisionerna hade till uppgift att skydda förbindelserna på Karelska näset bakom fronterna och försvåra de ryska bombplanens attacker mot inlandet. En anmärkningsvärd insats i luftstriderna i norra Finland gjordes av flygregemente 19, ett flygförband av svenska frivilliga som i januari 1940 började stödja den så kallade Lapplandsgruppens ödemarkstrider i Salla- och Kuusamo-området. Det svenska regementet disponerade Gloster Gladiator jaktplan och Håker Hart sambandsplan. Under vinterkriget förintade svenskarna 12 ryska plan. Efter en dryg månad av ställningskrig inledde Sovjetunionen med förnyade styrkor ett stort anfall på Karelska näset. Den berömda finska Mannerheimlinjen bröts i mitten av februari i Summa. Den karelska armén drog sig till en början tillbaka till tillfälliga ställningar, men den 26 februari var överbefälhavaren tvungen att ge order om reträtt till linjen Viborg-Tali-Vuoksen. Dessa ställningar försvarade finländarna sedan med uppbådande av yttersta ansträngningar till slutet av krigshandlingarna den 13 i 1940. Bakom frontlinjen uppstod hårda strider mellan jaktplan. Vid dessa sköt de finländska flygarna ner cirka 70 ryska plan enbart i februari. I början av mars kulminerade striderna i Viborgska viken. I detta avgörande slag gav luftförsvarets kommendör order om deltagande, som det hette, utan hänsyn till förluster.
Både sambands-, bombnings- och jaktplanen fick attackuppdrag. I samarbete med landstridskrafterna fick man det hotande läget under kontroll och det ryska angreppet avvärdes. Vinterkriget avblåstes på alla finska frontavsnitt den 13 mars klockan 11. Finlands självständighet bevarades genom den kamp landets försvarsmakt utkämpat. Vårt flygvapen hade tillsammans med luftvärnstrupperna tillfogat sovjetflyget förluster om inemot 600 plan. De finländska förlusterna under vinterkriget bestod i 62 flygplan och 63 omkomna ur flygbesättningen. Vid Moskvafreden tvingades Finland avstå från Karelska näset, Ladoga-Karelen, områden i Kuusamo, Salla och Petsamo. Några öar i Finska viken samt Hangö med omnejd. Kriget pågick fortfarande i Europa. Tyskland utvidgade sin intressesfär norrut genom att ockupera Danmark och Norge och tågade in i Frankrike i maj 1940. En månad senare hade tyska trupper redan avancerat till Engelska kanalen. Kampen om England började. Hitler hade dock redan vänt blicken österut. Vinterkriget hade inte normaliserat relationerna mellan Finland och Sovjetunionen. I Finland hyste man stort misstroende till Sovjetunionens avsikter. Efter misslyckade försök till upprättande av en försvarspakt med Sverige ökade Tysklands intresse för Finland. Den politiska ledningen i Finland såg ett samarbete med Tyskland som enda möjligheten att värja sig mot hotet från Sovjet. Sålunda var Tyskland från och med hösten 1940 i betydande grad behjälplig vid utrustandet av det finländska försvaret. Under 15 månader förstärkte man den finländska försvarsberedskapen mer än under de två föregående årtiondena sammanlagt. Nu kunde en armé bestående av 500 000 man planeras. Luftvärnsartilleriet tilltog i omfång för att efter vinterkriget vara tre gånger så stort som i början av kriget. Antalet krigsfartyg höll sig på samma nivå hela tiden medan luftstridskrafterna fick avsevärt fler plan till sitt förfogande. Mot vinterkrigets slut hade flygvapnet utrustats med Morane, Fiat och Hurricane jaktplan och några förbindelseplan. Under mellanfreden levererade USA en division Brewster marinjaktplan som i början av fortsättningskriget visade sig vara det bästa jaktplanen vid den finska fronten. Tyskarna avyttrade Morane och Curtis Hawk-jaktplan som det tagit som krigsbyte. Den statliga flygplansfabriken i Finland tillverkade Fokker-jaktplan och Blenheim-bombplan på licens av vilka de första levererades sommaren 1941. I fortsättningskrigets utbrott i juni 1941 omfattade luftstridskrafternas frontflygdivisioner totalt 235 flygplan. Den stora svagheten var dock fortfarande flygmaterielens brokighet. Sammanlagt 17 olika flygplanstyper var i användning, trots att framförallt sambandsplanen och en del av jaktplanen var föråldrade, var läget inom vårt flygvapen jämfört med de sovjetiska flygstyrkorna vida överlägset beredskapen under vinterkriget. Röda arméns flygtrupper hade förlagt sin tyngdpunkt till Centraleuropa. Vid den finska fronten hade Sovjetunionen cirka 500 flygplan.
Då faran för krig blev uppenbar inkallade den finländska militärledningen den 17 juni 1941 reserven. Jaktplansdivisionerna indelades till skydd för mobiliseringen av landstridskrafterna. Tyskarnas anfall mot Sovjetunionen, Operation Barbarossa, inleddes den 22 juni 1941 med flygattacker mot sovjetiska baser. Efter att ha larmslagit Röda arméns flygvapen övergick det tyska flyget till att stödja landstridskrafternas anfallskilar som avancerade mot Kaukasus, Moskva och Leningrad. Tre dagar senare inleddes krigshandlingar på den finska fronten i och med att de sovjetiska flygstridskrafterna med hundratals flygplan bombade flera bosättningscentra i södra Finland. Försöket att överrumpla och krossa de finska luftstridskrafterna på deras baser misslyckades. Under det finska motanfallet och fortsättningskrigets första dag lyckades jaktflyget skjuta ner 26 sovjetiska plan utan egna förluster. Mekanikerna fick det angenäma uppdraget att efter luftstriderna dekorera flygplanen med segertecken. Den sista juni fastslogs anfallsplanen för den finländska armén. Vid tyngdpunkten för det planerade anfallet nära Joensuu upprättades den så kallade Karelska armén bestående av drygt 100 000 man under befäl av generallöjtnant Erik Heinrichs. Armén hade fått i uppdrag att slå den sovjetiska motståndaren öster om Ladoga och att därefter avancera mot Svir och Onega. 14:e divisionen skulle ta sig från Lieksa-Kuhmo-området vidare i riktning mot Rukajärvi. Under tyskt befäl stod krigshandlingarna i norra Finland och också den tredje finska armékåren på området Suomussalmisalla. Flygflottilj 5, som under ledning av generalöverste Hans Jürgen Stump var stationerad i Norge och norra Finland, svarade för det tyska luftförsvaret. I slutet av juni beordrade kommendören för de finska luftstridskrafterna, generalmajor Lundqvist, sina trupper att vara beredda att stödja landstridskrafternas anfall. Spanings- och flygförbindelsedivisionerna 12 och 16 samt flygdivision 15 underställdes Karelska armén och flygdivision 14 ställdes under fjärde armékårens befäl. Jaktplansdivisionerna 24, 26 och 28 som hörde till flygregemente 2 fick som främsta uppdrag att skydda Karelska armén och andra armékåren. I början av juli blev Sovjetunionens flygaktivitet påtagligt livligare än norr om Ladoga. Sovjetiska bombplan, eskorterade av stora jaktförband, försökte distrahera de finska trupperna under deras uppmarsch. I häftiga luftstrider vann flygarna i flygregemente 2 och chilliga segrar. Brewster jaktplanen visade sig vid dessa strider vara snabba, lättmanövrerade och ytterst stridsdugliga. För försvaret av städer, industrianläggningar och kommunikationsnät i södra Finland svarade jaktdivisionerna 30 och 32 med Fokker och Hurricane-jaktplan som hörde till flygregemente 3. Bombflygregemente 4
företog med sina divisioner 42 och 44 spaningsturer över Karelska näset och Ladoga-Karelen samt anföll Röda arméns trupper närmast bakom frontlinjerna och deras terrängtransporter. Den tredje bombflygdivisionen, 46, koncentrerades på fjärrspaning, men bristen på flygplan avbröt redan i början av kriget dess verksamhet. Karelska armén gick till angrepp den 10 juli 1941. Generalmajor Paavo Talvelas trupper som var i spetsen för anfallet nådde Ladogas norra strand på 6 dagar. Därifrån fortsatte framryckningen i östlig riktning längs kustvägen. Den tidigare gränsen nåddes och den 24 juli hejdade överbefälhavaren 6:e armékårens trupper vid Tuulasjokilin. I begynnelseskedet av arméns anfall företog bombflyget upprepade rekognoseringsturer till områdena nordost om Ladoga och till Karelska näset. Man försökte på så sätt kartlägga de sovjetiska truppernas rörelser och bombade samtidigt i störningssyfte med Blenheimplan trafiken på landsvägar och järnvägar. I mitten av juli satte man in bombflyg på Karelska näset, varvid man attackerade flygfälten för att lamslå det ryska flyget. Avsikten med jaktflygets angrepp var att erövra herraväldet i luften på det frontavsnitt där Karelska armén ryckte fram. De trupper som förlagts i närheten av Karelska näset hade i slutet av juli 1941 försatts i försvarsgruppering. Den sista juli gick andra armékåren till attack på Östra näset på en 100 kilometer bred front i avsikt att uppnå Ladogas västra strand och Vuoksen. Efter häftiga strider lyckades armékårens trupper krossa det ryska försvaret och trängde en vecka senare fram till stranden av Ladoga. Till stöd för anfallet på näset avdelades 3 jaktplansdivisioner, 1 bombplansdivision och 1 sambandsflygdivision. Jaktflyget skyddade den andra armékårens framryckning, framförallt artilleriets förflyttning och gruppering. I mån av möjlighet utnyttjades flygdivisionerna också för attackändamål. Bombflygdivisionen stödde anfallet genom att bevaka båttrafiken i nordvästra Ladoga. Blenheim-bombplanen företog därefter bombningar av de hamnar och övriga mål som man upptäckt vid spaningsturerna. Sambandsflygdivisionen utförde spaningar och störtbombningar på östra sidan av näset. Samtidigt kunde man iaktta de retirerande sovjettrupperna och deras brådstörtade materialtransporter till Ladogas strand. Våra bombattacker förmådde dock inte att förhindra evakueringen av 3 sovjetiska divisioner via Ladoga till Leningradområdet. Trots bombardemangen av de ryska flygfälten fanns det kvar en beaktansvärd mängd operationsberett jaktflyg på Karelska näset. Vid de häftigaste anfallsstriderna över östra Karelska näset i mitten av augusti sköt Brewster flygarna ner 9 ryska Chaika-jaktplan.
Jaktflygdivision 32, som opererade på Karelska näset, erhöll i juli 1941 förstärkning i form av Curtis Hawk-jaktplan. Under fortsättningskriget förfogade luftstridskrafterna över sammanlagt 44 av dessa amerikanskt tillverkade plan. I striderna på Karelska näset vann Curtis-piloterna 22 flygsegrar. Två egna plan gick förlorade. Efter att ha nått Ladoga fortsatte andra armékårens trupper söderut mot Vuoksen. Curtis och Brewster-förbanden tryggade övergången av Vuoksen genom att hejda det ryska jaktflygets framfart. Trupperna som omorganiserats till första armékåren erövrade i mitten av augusti Sordavala. Trupperna ryckte fram längs Ladogas västra strand och nådde det ödelagda Kexholm samt Vuoksen vid Taipale den 23 augusti. Finländarnas fortsatta snabba anfall utgjorde ett hot mot de kämpande ryska truppernas förbindelser i Viborgs region. När ryssarna började visa tecken på att lämna västra delen av näset inledde fjärde armékåren en attack för att återta Viborg. Luftstridskrafternas verksamhet inriktades allt mer på att styra armén och två jaktflygdivisioner avdelades för att skydda ockupationstrupperna. Jaktflygdivision 14 fick i uppdrag att företa rekognoseringar. Jaktflygarna försökte aktivt åstadkomma luftstrider ovanför Viborgska viken. Striden om Viborg upphörde den 30 augusti 1941 då Karelarnas huvudstad igen var i finländarnas händer. Söder om staden krossades tre omringade sovjetiska divisioner. Sin största seger i kriget vann finländarna vid Viborg. Medan slaget om Viborg ännu pågick trappades kriget upp i avsikt att erövra hela Karelska näset. Den 2 september 1941 hejdade överbefälhavaren framryckningen framför den yttersta av Leningrads försvarslinjer. I början av september var Karelska armén beredd att fortsätta framryckningen från nordöstra sidan av Ladoga mot Svir och Onega. Till skydd för framryckningen avdelades huvuddelen av jaktflyget samt två sambandsflygdivisioner och en bombflygdivision. De finska truppernas genombrott föregicks av 16 batteriers förberedelser för eldstöd av en vid den finska fronten hittills aldrig skådad intensitet. Den 4 september 1941 forcerade sjätte armékårens trupper Tulosjoki och fortsatte framryckningen mot staden Aunus och Svir. I anfallets begynnelseskede leddes artillerielden framgångsrikt av piloterna i flygdivision 12. I takt med arméns framryckning företogs med Fokker-jaktplan attacker mot retirerande ryska trupper och bilkolonner, varvid de upprepade gånger råkade i luftstrider med sovjetiska jaktplan. Av fjärrflygdivisionerna opererade flygdivision 42 fortfarande öster om Ladoga
och flygdivision 44 i riktning Karelska näset. I östra Karelen fotograferades från Blenheimplan vidsträckta områden över vilka inga tillförlitliga kartor som kunde användas för militära ändamål fanns att tillgå. Spaningarna gällde framförallt Murmanskbanan och landsvägarna från väster till Petroskov. Bombningar skar av kommunikationer som var livsviktiga för ryssarna och förstörde många tåg. Sjätte armékårens trupper förde ett veritabelt blixtkrig. På 3 dagar hade spetsen för anfallet avancerat 75 kilometer och de främsta jägarplutonerna nådde Svir den 7 september på morgonen. Följande dag skars Murmanskbanan av. Den karelska armén nådde stranden av Onega och före ingången av oktober hade de finska trupperna brett ut sig längs Svir i hela dess längd. Härefter riktades anfall norrut mot staden Petroskoj. Landstridskrafterna fick vid sin framryckning i östra Karelens ödemarker stöd också i form av flygtransporter. Dessa insatser från luftstridskrafternas sida var betydelsefulla trots att transporternas omfång inte var särskilt stort enligt vår tids måttstock. Endast ett Douglas DC-2 och ett gammalt Fokker-transportplan samt ett par små Junkers-plan stod till förfogande för transporterna. Till pansartrupperna som under överste Lagus ledning ryckte fram på dåliga landsvägar transporterades närmare 20 000 kilo bränsle, 2 radiostationer och sanitetsmateriel. Ombord på returflygen evakuerades sårade. Vid arméns framryckning koncentrerades sambandsflygförbanden i första hand på vägarna till Petroskoj. Det blev allt svårare för flyget ju närmare staden man kom eftersom ryssarna patrullerade runt staden med jaktflyg. Då flygets aktivitet på Karelska näset avtog förlades huvuddelen av flygdivision 24 till Ladoga-Karelen. Divisionen utkämpade många framgångsrika flygstrider över Aunus. De finländska trupperna som avancerade i väster och söder intog Petroskoj den 1/10/1941. Efter att ha erövrat Petroskoj fick armén order att fortsätta norrut mot Onega-Sesjärvi till näset och inta städerna Karhumäki och Poventsa. Armén fick därefter förstärkningar av andra armékåren. Jaktdivisionerna inom flygregemente 2 skyddade framryckningen mot Karelen och flygdivision 16 företog rekognoserings- och fotograferingsturer samt störningsbombardemang mot retirerande sovjettrupper. Vinterns ankomst och försämrad väderlek försvårade flygningarna och luftstridskrafternas aktivitet avtog småningom på alla frontavsnitt. I takt med att anfallets tyngdpunkt förflyttades allt längre norrut stationerades jaktflygdivisionerna 24 och 28 till flygfälten runt Petroskoj. Thank you.
Karhumäki intogs den 5/12/1941 och erövringarna på Ventsa i isande köld följande dag var den karelska arméns sista offensiva operation. 14:e divisionen som opererade längre norrut i ödemarksområdet närmast Rukajärvi fick i början stöd av flera flygdivisioner turvis. Till detta frontavsnitt förflyttades i oktober 1941 flygdivisionen 14 bestående av Fokkerjaktplan och gamla sambandsplan. Divisionen hade i uppdrag att idka spaning och attackera de ryska styrkorna i ryggen samt säkra de vidsträckta, obemannade ödemarksområdena. I början av 1942 uppenbarade sig i luften ovanför Rukajärvi de första västerländska jaktplanen som det ryska flygvapnet disponerade. Också det finländska flyget förstärktes med några Brewster-plan. Brewster och Fokker-flygarna vann tiotals segrar i luftstriderna i Rukajärvi. I slutet av år 1941 hade den finländska armén uppnått sina strategiska mål på tre näs. Krigets slutliga utgång var dock beroende av Tysklands framgång. Den ryska vintern hade lamslagit den tyska attacken utanför Moskva och Leningrad. Trots påtryckningar från tyskt håll höll Finland fast vid sina mål och försvarsställningar och inväntade utgången av kriget mellan stormakterna. Vid den finländska fronten började ett ställningskrig som skulle pågå i 2,5 år ända till juni 1944. De viktigaste krigshändelserna vid Finska vikens kust var erövringen av Hangöområdet och Hogland. Hangöområdet var verksamhetsområde för flygdivision 6 och flygregemente 3 som vardera sorterade under kommendören för sjöstridskrafterna. Curtis jaktplan bistod vid striderna om Hangö. I slutet av året fick regementet förstärkning av en Fiat-division som deltog i försvaret av Helsingfors. Medan tyskarna ryckte fram söder om Finska viken utrymde ryssarna Hangö udd i slutet av december 1941 och drog dessutom bort sina trupper från Hogland som de dock återtog redan en månad senare. I mars 1942 återerövrades den strategiskt viktiga ön Hogland av stridsavdelningen Pajari som bildats på order från högkvarteret. På grund av sitt läge var ön en betydelsefull strategisk faktor i östra Finska viken och erövringen av den skapade förutsättningar för att med tillhjälp av kustförsvaret och flottstyrkor avstänga viken. Stridsavdelningen Pajaris anfall stöddes av över 60 flygplan. De finländska flygangreppen tillfogade de ryska trupperna kännbara förluster trots att dåligt väder försvårade flygverksamheten i början av anfallet. På våren 1942 satte ryssarna det finska försvarets uthållighet på hårt prov med upprepade attacker. De sovjetiska truppernas angrepp kunde dock avvärjas. Dålig väderlek försvårade jaktflygets verksamhet på östfronten. Man försökte dock
för att stödja armén företa spaningsflygningar bakom frontlinjerna. Flygningarna under vårvintern var sparsamma och dagarna förflöt i enformig vakttjänst och olika slag av tidsfördriv. Förflyttningarna från bas till bas under anfallsskedet och den otjänliga väderleken hade ansträngt i synnerhet luftstridskrafternas tekniska personal. Man var tvungen att reparera flygplanen under ytterst primitiva förhållanden. Maskinernas funktionsduglighet förbättrade man dock efter förmåga på det mest fantasifulla sätt. Behovet av reparationer efter luftstrider och andra skador var enormt och planen krävde regelbunden service oberoende av kriget. Större reparationer utfördes på fältflygdepåer. Luftstridskrafternas markorganisation sattes på hårt prov av bränsle och övriga trängtransporter och underhållet av flygfält och isbaser. Våren 1942 undergick luftstridskrafterna en betydande organisatorisk förändring. Utöver bombflygregementet bildades fyra nya flygregementen bestående av jakt- och sambandsplansdivisioner. Divisionernas verksamhetsområden var följande. Flygregemente 1, Aunusnäset. Flygregemente 2, Onega och Maselkanäset. Flygregemente 3, Östra Finska viken och Karelska näset. Samt det något senare upprättade flygregemente 5, som ansvarade för södra Finlands luftrum. År 1942 blev man tvungen att konstatera att luftstridskrafternas jaktplansbestånd hade blivit föråldrat. Däremot uppvisade ryssarna allt fler nya snabba jaktplan istället för sina tidigare gamla plan. De 32 Morane jaktplan som det finländska flygvapnet erhöll 1942 var varken numerärt eller kvalitativt tillfyllest för att kompensera de egna jaktplansförlusterna. Antalet finska bombplan inemot fördubblades under ställningskrigets första år. Flygdivision 46 fick 15 Dornier-bombplan som gåva av Tyskland och det ryska bombplan som statens flygmaskinsfabrik reparerat samt de senare erhållna PE2-bombplanen gick till flygdivision 48. Bombningsverksamheten hade i början av år 1942 decimerats till närmast spaningsflyg bakom de sovjetiska linjerna i östra Karelen samt avvärjning av de sovjetiska anfallen i Svir-området. Våren 1942 inledde flygregemente 4 experiment med flera flottiljer samlade angrepp på viktiga ryska mål i Östkarelen. Flygbasen Säkehe vid Murmanskbanan utsattes för ett samlat bombardemang med 21 flygplan. Resultatet var gott för finländarnas vidkommande. Under sommaren 1942 fotograferades med Dornier-flygplan stora områden på Aunus och Maselkanäsen.
Samtidigt rekognoserade man rörelserna längs Murmanskbanan och särskilt längs det nya banavsnittet till Arkhangelsk, längs vilket en stor del av det västerländska vapenbiståndet fraktades till de sovjetiska fronterna. Murmanskbanan och flygbasen Sekehe var ett av de viktigaste målen för flygdivision 46 under ställningskrigets dagar. Sovjetflygets tilltagande aktivitet på Karelska näset och östra Finska viken sommaren 1942 flyttade åter tyngdpunkten för jaktflyget till området för flygregemente 3. Efter förbättringar av luftbevakningen och ledningen sköt en Brewster-division i augusti 1942 på några dagar ned 39 sovjetiska flygplan. Ett eget plan gick förlorat. Flygdivision 6, som var underställd sjöstridskrafterna, företog spaningsturer på Finska viken och bevakade den sovjetiska marinens rörelser. Divisionen hade som specialuppdrag att gå till attack mot ubåtar. För ändamålet försågs SB-planen och divisionens hydroplan med anordningar för sjunkbomber som erhållits av sjöstridskrafterna. Tack vare detta synnerligen originella vapen lyckades man sänka och skada åtskilliga ryska ubåtar. Det långsamma Ripon, Dornier och Höver-hydroplanen användes för att skydda fartygstrafiken i västra Finska viken och på Ålands hav samt att bevaka vårt havsområde. Tillfrysningen av havsområdena under vintern försvårade hydroplanens verksamhet. Det försågs därför med skidlandställ. Vid årsskiftet 1942-1943 skedde en avgörande vändning i stormaktskriget. De tyska trupperna led förluster på östfronten, i Stalingrad och i norra Afrika. Ju längre året 1943 led, desto aktivare blev också det sovjetiska flyget ovanför Karelska näset. Det finländska flygets nedsatta försvarsförmåga tvingade till nya bedömningar av möjligheterna att förbättra materielen och utveckla jaktflygverksamheten. Den finländska flygplansindustrins största problem var dess ringa kapacitet. År 1943 byggdes 30 nya Blenheim-bombplan och några Fokker-störtbombare. Det inhemska jaktplanet Myrskys provflygningar var ännu på hälft och en serie om 49 plan blev klar för användning så sent som på sensommaren 1944. Flygdivision 34, som upprättades våren 1943, erhöll tyska Messerschmitt 109 G2 jaktplan, vilket avsevärt höjde försvarsberedskapen. Luftstridskrafterna fick sammanlagt 48 dylika Messerschmitt-plan och senare ytterligare 111 plan av G6-versionen. Flygregemente 4:s slagkraft ökade också i betydande grad då regementet utöver Blenheimplanen ytterligare fick 23 Junker 88 störtbombare från flygplansfabriken i Tyskland. Dessa tilldelades flygdivision 44.
De tyska förlusterna vid östfronten 1943 påskyndade Finlands strävan att lösgöra sig från kriget. För att ge fart åt stilleståndsförhandlingarna företog Sovjetunionens luftstridskrafter i februari 1944 tre storanfall med många hundra bombflyg mot Helsingfors. Tack vare det effektiva finländska jaktflyget och luftvärnet träffade bara 5% av bomberna Helsingfors centrum. Röda arméns framgångar i striderna mot tyskarna påverkade också det finländska frontläget, särskilt på Karelska näset, där den högsta sovjetiska ledningen beslöt att krossa det finska motståndet sommaren 1944 med en snabb och häftig attack. Då anfallet inleddes den 9 juni 1944 hade de sovjetiska trupperna en sexfaldig övermakt jämfört med Finland, 20 gånger kraftigare artilleri, över 600 pansarvagnar och cirka 1500 stridsplan som ytterligare stöd. Mot ryssarna kunde Finland ställa upp ett 70-tal bombplan och cirka 100 jaktplan. Vid storanfallets början hade bara två flygdivisioner, det vill säga 24 och 34, ändamålsenliga Messerschmittplan, av vilka dock endast 20 jaktplan var i flygdugligt skick. Jaktplansläget kunde förbättras tack vare det så kallade Ribbentrop-avtalet som slöts med president Risto Ryti. På grund av avtalet fick vi från Tyskland moderna Messerschmitt G6-jaktplan. Ett betydande tillskott fick flygstödet på Karelska näset i flygavdelningen Kolmej som anlände från Tyskland i mitten av juli. Den tyska flygavdelningen medförde ett förband Junker 87, Stuka, störtbombplan, kända för sin träffsäkerhet, och ett förband Focke Wulf 190 jaktplan. Avdelning Kolmej visade sig i det kommande avgörande striderna som en ytterst effektiv stridsgrupp. Det sovjetiska storanfallet på Karelska näset inleddes den 9 juni 1944 med häftig artillerield. Artilleriet följdes av infanteritrupper stödda av starka flygformationer och tunga pansarvagnar. I Valkeasaari slogs det finländska försvaret tillbaka av en krossande övermakt. Flygregementet 3 företog med snabba Messerschmitt-jaktplan flygspaning för att kartlägga de ryska truppernas rörelser. Finländarna kunde sätta in förband med endast ett fåtal flygplan för att avvärja de stora sovjetiska flygformationerna. Flygregementet 4 koncentrerade också sin bombningsverksamhet på Karelska näset. En attack med 45 bombplan mot sovjetiskt pansar åstadkom i mitten av juni stor förödelse på vidderna kring Siiranmäki-Kuutelselkä. Inom 10 dagar hade de sovjetiska trupperna avancerat till Viborg, och den 20 juni föll Karelarnas huvudstad än en gång i ryssarnas händer. På grund av det allvarliga läget beordrade kommendören för luftstridskrafterna
flygregemente 4 att bomba utan hänsyn till förlusten. Den hårt trängda fjärde armékåren stöddes med upprepade attacker mot de överlägsna ryssarnas artilleri, pansarvagnar och trupptransporter. Även under det för vårt försvar avgörande striderna vid Tali i Handala, på Karelska näset öster om Viborg, fungerade samarbetet mellan de olika finska enheterna föredömligt. Radioavlyssning klarlade Röda arméns rörelser. Flygregemente 3 företog med Messerschmitt-plan dagliga spaningsturer, varefter man med fotospaning preciserade observationer. Planen i flygregemente 4 och i den tyska avdelningen Kulmei riktade sina stötar mot mål bestämda på basen av fotografier alltid några minuter innan de ryska anfallen sattes in. Under de sista dagarna av juni blev läget i Taliområdet på Karelska näset kritiskt då finländarnas ursinniga motanfall inte ledde till återtagande av huvudförsvarslinjen. Fjärde armékårens trupper blev tvingade att än en gång retirera till nya ställningar som med stöd av artilleriet kunde hållas till krigets slut. I slutskedet av det ryska storanfallet blev jaktplanens viktigaste uppdrag att skydda bombdivisionerna. De ryska jaktplanen förmådde inte skjuta ned ett enda finskt bombplan. Vi förlorade 7 bombplan i luftvärnseld. För att illustrera de finländska jaktflygarnas överlägsenhet må nämnas att enbart i juni 1944 sköt våra jaktplan ner 315 ryska plan med egna förluster om 16 maskiner. Jakt-S1, flygmästare Ilmari Juutilainen, vann 34 flygsegrar i den stora striden på näset. Luftstridskrafternas stöd hade en betydande andel i Tali i Handala-drabbningens utgång. Anfallskilarna baserade på den enorma ryska övermakten stoppades med häftig artillerield samt bombattacker vid rätt tidpunkt och rätt plats. Det ryska anfallet som sattes in i slutet av juni mot Svir och Maselka fick i början stöd av över 1000 sovjetiska flygplan. Aunusgruppens och andra armékårens reträtt genom Östkarelens ödemarker skyddades av flygregementerna 1 och 2. Då sovjetiska styrkor vid Ladoga överrumplande steg i land i ryggen på finländarna vid Tuulos dirigerades bombdivisionerna i flygregemente 4, skyddade av Curtis jaktflyg, att fördröja den ryska landstigningsflottan vid Ladogas östra strand. I början av juni 1944 började ryssarna anfalla över Viborgska viken från stadens västra sida och över Vuoksen vid Vuosalmi i avsikt att krossa det finska försvaret. I Viborgska viken uppstod en flera dagar lång drabbning varefter de ryska landstigningstrupperna under stora förluster tvingades retirera från viken. Vårt flyg utkämpade sin sista stora strid för att avvärja det sovjetiska anfallet vid Vuoksen på Karelska näset. Dag efter dag dundrade bombplanens attacker mot de ryska anfallskilarna vid Vuosalmi, där de sovjetiska trupperna utan att bry sig om förlusterna försökte överskrida Vuoksen. Den 11 juli 1944
hejdades det sovjetiska anfallet av de finska truppernas envisa motstånd. Några dagar senare började ryssarna förflytta sina trupper till den tyska fronten. Efter att läget på Karelska näset stabiliserat sig fick flygdivisionerna förstärkningar i östra Karelen, där man lyckades avvärja den ryska framryckningen i juli och augusti 1944. När fortsättningskriget upphörde den 4 september 1944 kunde luftstridskrafterna vara nöjda med sina framgångar. Under mer än 3 års tid hade de på många olika sätt stött arméns och sjöstridskrafternas strider. Av de sovjetiska luftstridskrafternas flygplan hade 2800 skjutits ned. Flygenheternas andel av dessa var 1600 plan. Av våra egna flygplan förlorades 209 stycken. 281 flygare omkom. Som erkännande för tapperhet i fält tilldelades 19 personer från flyget den högsta militära utmärkelsen Mannerheimkorset. 2 flygare, kapten Hans Wind och flygmästare Ilmari Joutilainen, fick utmärkelsen 2 gånger. Finland gick ur kriget mot Sovjetunionen som självständig nation, låt vara att en del av landarealen gick förlorad. Ett villkor för freden var att Finland än en gång måste samla sina styrkor för att fördriva de tyska trupperna från Lappland. I det så kallade Lapplandkriget deltog också en flygavdelning bestående av bomb- och jaktplan som stödde arméns strider ända till krigets slut den 27 april 1945.